Jag har här då något utspädd svavelsyra. Löser det bly under vätgasutveckling? Om jag tittar här då på den elektrokemiska spänningsserien så ligger bly till vänster om väte. Och det betyder ju det att så fort jag stoppar ner bly i svavelsyra så kommer blyet att börja reagera med svavelsyran, eller det kommer att börja reagera med vätejonerna och bilda lite grann blyjoner då. Problemet är vad som händer sen i steg 2. För det som kommer att ske, det är att jag skriver här då, om vi får då Pb som reagerar med H plus två stycken och vi får då Pb2 plus H2. Det här är då steg 1. Sen kommer den här blyjonen att Pb2 plus och den här blyjonen befinner sig i vattenlösning. Glömde jag skriva här. Kommer jag att hitta en sulfatjon, SO42 minus, som också finns i vattenlösningen. Och de två kommer att bilda blysulfat, som är svårlöslig. Så det kommer att bildas fast blysulfat då på den här ytan då där vätskan kommer i kontakt med blyet. Och den här blysulfaten, den är svårlöslig, så den kommer att skapa ett skyddande hölje runt den här blyklumpen. Så den blir ju passiverad. Den kommer inte att fortsätta reagera. Så om jag har bly och stoppar blyet i lite utspädd svavelsyra så kommer inte blyet att lösa upp sig. Vill jag att, då är frågan, varför stoppar jag bly där? Jo, om jag till exempel skulle välja en annan typ av syra som inte har den här anionen, den här negativa jonen, svavelsyra eller någon annan negativ jon som kan tillsammans med blyjonerna bilda någon sån här skyddande yta, då kommer blyet att lösa upp sig. Så skulle jag till exempel välja ättiksyra istället. Så bly löser definitivt upp sig i ättiksyra. Det tar lite tid, men det kommer att fungera. Men bly och svavelsyra, nej, det går inte. Så svar, det här är inte korrekt eller ej korrekt som jag skrev tidigare. Så.